första perioden på det här viset när Max Friberg gjorde sitt andra för säsongen till 1-0, bökade in en slog i retur. Verkligen, det är ett viljemål där det känns som alla är inblandade, men det kommer till frukten av ett bra pressspel från Frölunda. Sen 2-0 också i samma period när Sebastian Stålberg gjorde sitt första mål för säsongen. Att det var ett många kilo som släppte från Stålbergs axlar, men också Patrik Karlsson som var tillbaka då. Han visar verkligen hur viktig han är. Han gör en riktigt, riktigt bra match sett över 60 minuter, Patrik Karlsson. I den andra perioden, den här möjligheten, Johan Olofsson är det som driver upp, har med sig alternativ och det är inte så långt borta där. Nej, verkligen. Och ja, Rosdahl hade bra chans i det läget. Annars var det Mark Gjört som var den stora målsumparen här tredje perioden. Fredrik Stormen där gör ju Mattsson en jätteläcker räddning. Ja, vad tät han är. Ja, han är så lugn kommit också. Uppgång. Ja, han är ju superlugn och strålar av självförtroende. Har verkligen tagit rollen som första keeper. Apropå självförtroende, Retrakshani var där och lyckas med läckerheter där. Det var egentligen den enda farligheten som den här kedjan skapade med Rakshani, Lash och Joel Lundqvist. Men 3-0 kom från ja, död vinkel nästan. Vad hände här? Men det är målgörarmål. Han skjuter från ingen vinkel alls och Alsenfelt blir lite överraskad. Men det är också frukten av ett bra pressspel som Frölunda gjorde där. Och det var segern i hamn för göteborgarna.